Proxylösningar. Ja, vi har ju hittills gått igenom hur paketfiltrerare fungerar. Nu ska vi titta på en annan modell, den så kallade proxybrandväggen. En proxyserver är något som arbetar på applikationsnivå i OSI-modellen. En proxybaserad server är en server som snarare förmedlar trafikinformation från användare till en server. Det här är en ganska stor skillnad gentemot proxylösningen. Proxylösningen känner inte till användare. Paketfiltreraren känner inte till användare. Proxylösningen gör det. En proxyserver är normalt sett uppbyggd av moduler. Låt oss säga att vi har en proxyserver som vi har installerat modulen www och modulen FTP på. Proxyservern i sig är en ganska tom apparat som inte kan något. Modulen däremot har funktionalitet. Om vi lägger till modulen www och lägger till modulen FTP får vi nu två stycken moduler. I dessa moduler kan vi gå in på detaljnivå och bestämma vad som ska gälla. Låt oss ta www-modulen som ett exempel. Www-modulen använder vi för att kunna tillåta webbtrafik genom vår proxybrandvägg. Genom att installera www-modulen så får vi nu en modul till vår annars så tomma proxybrandvägg. Och den här modulen kan konfigureras. Det vi kan konfigurera i modulen är till exempel vilka användare som ska få tillträde, vilka tider användaren ska få tillträde och vilka servrar användaren ska få tillträde till. Observera nu den stora skillnaden att i en paketfiltrerare så öppnar man port för vissa mottagar eller avsändar IP-adresser. I en proxylösning attackerar vi problemet på ett helt annat sätt. Vi låter en modul bli istället installerad på proxyn och i den här modulen kan vi då sätta upp regler för vad modulen ska tillåta. En sak som gör proxylösningen säkrare är att om vi till exempel inte har installerat Direct Connect-modulen på proxylösningen så kan inte någon köra Direct Connect genom proxybrandväggen. Anledningen är den att vi kan inte köra trafik genom en proxy som vi inte har en modul för. Därför att det är i modulen man bestämmer hur man ska gå tillväga med ett visst paket. En proxy fungerar även på ett annat sätt ur en annan synvinkel. En proxy kan ses som en mellanhand mellan klienten och servern. Om vi installerar till exempel www-modulen i vår proxybrandvägg och jag sitter bakom proxybrandväggen och önskar surfa till exempel aftonbladet.se. Det som händer är att jag på klienten ber min proxy att surfa till Aftonbladet åt mig. Jag ger den här requesten till min proxybrandvägg och proxybrandväggen ser till att surfa till Aftonbladet å mina vägnar. Detta medför en hel del fördelar, till exempel för företag som har ganska låg hastighet till internet. Om flera stycken vill surfa till Aftonbladet samtidigt så kommer kanske bara en enda förfrågan att göras från våran proxyserver. Proxyservern kan man med fördel dessutom installera ganska mycket hårddisk på. Därför att våran proxyserver kommer att cache-lagra alla sidor den besöker. När besökare nummer 2, 3 och 4 från vårt företag besöker aftonbladet.se kommer till exempel en del reklam
och logotyper och andra bilder och så vidare inte att behöva hämtas hem på nytt. De behöver alltså inte gå vägen över internet för att hämtas hem, därför att det ligger redan lagrade i cachen på proxybrandväggen. Att använda sig av en proxylösning kräver betydligt mer hårdvara än vad en paketfiltrerare skulle behöva. En paketfiltrerande brandvägg belastar, i alla fall i grundutförandet, hårdvaran otroligt lite. Man kan med hjälp av en 486 skydda ganska många användare på ett företag om man inte har en alltför kraftig ledning till internet. Det enda man behöver är en liten installation av Linux och åtminstone 16 eller 32 MB internminne. Med en sån här relik till dator så kan man faktiskt åstadkomma sig en ganska kraftfull brandvägg i Linux-miljö. Har vi dessutom pengar över att kunna köpa en Pentium 4-dator som kanske har en 6-7 år på nacken och installera en 256 MB internminne i den här datorn, ja, plötsligt har vi en brandvägg som vi har fått till en otroligt billig penning som dessutom kan utföra ett arbete ytterst bra. Här har vi en bild på hur en proxybaserad brandvägg kan tänkas se ut. Vi ser här i bilden att vi har en proxyklient. Vi har en riktig server. Och mellan dessa två ligger vår proxyserver. Om klienten nu önskar att ta kontakt med servern för att till exempel surfa till aftonbladet.se, så funkar det så här att proxyklienten surfar först till proxyservern. Klienten berättar för servern att hej, jag är den här klienten och jag skulle vilja surfa till www.aftonbladet.se. Proxyservern kontrollerar då i sin regellista huruvida det är okej för den här användaren att utföra det här. Visar det sig vara okej, kommer proxyservern att surfa till www.aftonbladet.se, hämta hem denna sida, cache-lagra den och därefter skicka en kopia av sin cache till den här surfande klienten. Vi ser alltså att det är en ganska stor skillnad på hur en paketfiltrerare och en proxybrandvägg arbetar. Vi har hittills gått igenom lite grann om vad en brandvägg kan skydda mot. Det som dock är minst lika intressant är vad skyddar en brandvägg inte emot. En brandvägg kan till exempel inte skydda mot snälla systemadministratörer. En snäll systemadministratör är en person som exempelvis sätter upp en maskin som sitter bredvid brandväggen och med hjälp av den här datorn kan man ta sig in på nätverket. En vanlig användare som önskar köra en webbserver på sin arbetsstation och går till sin systemadministratör och ber att få porten öppnad för att kunna köra webbserver ifrån världen till den här datorn, det skyddar heller inte en brandvägg emot. Varje gång man öppnar en port i en brandvägg öppnar man en väg in för en attackerare. Så en brandvägg skyddar inte mot snälla systemadministratörer. En brandvägg skyddar heller inte mot attacker som sker från insidan. Den här typen av brandvägg, oavsett om det är en paketfiltrerare eller en proxybrandvägg, går ut på att man helt enkelt försöker bygga sig en mur runt sitt företag. Man tänker sig att alla utanför muren är otrevliga människor och alla innanför muren är trevliga människor.
Att bygga en säkerhetslösning på det här sättet är inte något man föredrar idag. Att bygga ett företags säkerhetslösning på det här sättet rimmar mer med något man höll på med på 90-talet. Jag kan alltså inte rekommendera den modellen att man bygger en tjock mur runt sitt företag och tror att alla på insidan av företaget är snälla. Det man önskar snarare är att få skyddet så nära klienten som möjligt, därför att det är nära klienten vi egentligen behöver skyddet. Vi behöver egentligen inte en jättetjock mur runt företaget. Det vore betydligt bättre med, vad ska vi säga, patrullerande poliser på insidan. Slutligen, en brandvägg skyddar bara mot trafik som går genom brandväggen. Om brandväggen skyddar den enda vägen till internet har vi ett skydd. Men det är väldigt sällan, speciellt i dagens samhälle, som det är på det sättet. Man kan tänka som så här. En extremt säkerhetsmedveten brandväggstekniker kan exempelvis sätta upp sådana strikta regler på brandväggen att de anställda knappt kan göra något överhuvudtaget på insidan. Det som troligen kommer att hända då är att de anställda går ihop, lägger 10 kronor i en burk i en månad och när de har kommit upp till summan 200 kronor ser de till att skaffa sig en ADSL-förbindelse från bredbandsbolaget eller Telia eller liknande. Sen kan de internt dela på den här förbindelsen och helt plötsligt så har vi skaffat oss en väg ut på internet från vårt företag som inte går genom brandväggen. Ett annat alternativ kan vara att vi har ett företag i Stockholms innerstad eller i Göteborgs innerstad, Örebros innerstad för den delen också. Vi har en brandväggstekniker som är så säkerhetsmedveten att han har täppt till allt i brandväggen. Men vi behöver egentligen inte gå igenom våran brandvägg. Därför att i och med att vårt företag ligger inne i stan så har vi kanske tillgång till 12-14 stycken trådlösa nätverk som alla är öppna. Naturligtvis kommer de anställda att använda något av dessa öppna trådlösa nätverk istället för att till exempel lyssna på Spotify och så vidare. Genom att använda någon annans trådlösa uppkoppling har vi en rak förbindelse från vår dator ut på internet. Det som är en säkerhetsmässig baksida av det här är att motsatsen naturligtvis även gäller. Internet har en rak motorväg in till vårt företag som inte går genom brandväggen. Det finns en del olika modeller av personliga brandväggar. Tänkte vi skulle ta och titta på en del av dem. Webbfilter. Ett webbfilter är egentligen inte en brandvägg. Ett exempel på ett webbfilter kan vara till exempel Adblock Plus som är ett fantastiskt tillägg till webbläsaren Firefox. I Adblock Plus kan man skapa sig regler för trafik som man inte vill ska komma till ens dator. Normalt sett rör det sig om att man vill blockera bort en del kända reklamservrar eller en del andra kända reklammakare på nätet. Den andra typen får vi kalla en personlig brandvägg. Den personliga brandväggen är till exempel den som ingår i Microsoft Windows XP, speciellt efter Service Pack 2. Det är en brandvägg som kontrollerar inkommande paket till datorn. Vill man ha något lite bättre, något som kontrollerar både inkommande och utgående paket ifrån datorn, så kan jag rekommendera till exempel Komodo Firewall eller Zone Alarm Firewall. Det finns många olika typer av personliga brandväggar. Det som är gemensamt för dem alla är att man får en brandvägg installerat lokalt på datorn.
Tänkte även nämna lite grann om så kallad masquerading eller NAT som det också kallas. NAT är en förkortning för Network Address Translation. Man vet att man använder NAT om man använder en så kallad privat IP-adress. Det finns en del olika serier av privata IP-adresser. De två vanligast förekommande serierna är IP-adresser som börjar på 192.168. Den andra vanliga formen av privata IP-adresser är den som börjar på 10.någonting. En privat IP-adress är något man kan ha. Den fungerar på det här sättet att vår hemrouter till exempel, den kan NAT. När jag försöker att surfa från min dator ut på internet så har min dator en IP-adress ur den privata adressrymden, till exempel 192.168.3.7. När mitt paket når min hemrouter, översätts det här paketets IP-adress från min 192.168-adress till routerns externa IP-adress. All trafik som går från min router kommer att vara avsändarmärkt med min routers externa IP-adress. Paketet får iväg till exempel en webbserver och webbservern svarar på detta. Svaret som kommer tillbaka kommer till min router. Paketet som har blivit skickat ifrån servern har blivit taggad. Jag känner till på min router att en viss klient just skickade ett paket till en viss server och då ser min router till att översätta adressen och ge mottagaradressen till datorn som just den här klienten satt på insidan på. Man kan använda masquerading av flera olika anledningar. I dessa tider med brist på IP-adresser så kan ju det vara en god anledning. Man kan dölja ett helt företag bakom en enda IP-adress, det vill säga ett företag kanske bestående av 10 000 klienter kan nöja sig med några enstaka IP-adresser. En annan säkerhetsmässig fördel med att använda sig utav NAT är att dessa IP-adresser som klienterna på insidan har kan inte rotas på internet. Det vill säga, om någon klient någonstans på internet försöker ta sig till adressen 192.168 så kommer inte den roten att tillåta detta. Anledningen är att 192.168 är en privat adressserie. Den privata adressserien kan bara existera inom ett privat nätverk. Jag kan således ha ett företag där mina anställda inte har möjlighet att få en FTP-server installerad för att sprida olagliga program och filmer på, har den enkla anledningen att ingen på internet kan komma åt den här datorn. Ur en säkerhetsmässig synvinkel tycker jag om Network Address Translation. Nackdelen med NAT är att det strider mot tekniken på internet. Vi tänker oss på internet att alla datorer ska kunna prata med alla datorer. Brandväggar försämrar det här lite grann och NAT fullständigt tar död på det. Med NAT så bryter vi mot de grundläggande principerna på internet, just att alla enheter ska kunna ta kontakt med alla andra enheter. Vad som däremot ska kunna tas kontakt med, det kan man naturligtvis bestämma i sina brandväggsregler. Men med hjälp av NAT så kan vi inte kommunicera med någon annan dator. Jag har här gjort en liten bild på hur en Linux-brandvägg kan använda sig utav masquerading. I det här exemplet så har vi internet. Internet kopplas till våran brandvägg på ett nätverkskort. Brandväggen har dessutom ett nätverkskort till vårt interna nät 192.168.1.
Och vi har en kabel från ett nätverkskort på brandväggen kopplat till vår DMZ, Demilitarized Zone 192.168.2. En DMZ eller en Demilitarized Zone, i en sådan zon sätter vi servertjänster som ska vara tillgängliga både ifrån insidan nätverket och från utsidan nätverket. Vi tänker oss att Demilitarized Zone fungerar ungefär som ingenmansland i ett skyttegravskrig under första världskriget. Vi har styrkor från olika nationer på varsin sida om ingenmansland, och ingenmansland är så att säga lika tillgängligt ifrån bägge sidor. Webbservrar av olika slag är typexempel på servertjänster man vill sätta i sin Demilitarized Zone. Olika typer av intrång tänkte jag vi skulle ta och prata lite grann. Man kan naturligtvis bli attackerad från internet, men dessa olika attacker som man kan få ifrån internet kan grupperas upp i en del olika kategorier. Vi kan väl säga som så här att de flesta attackerna börjar med att man gör en portskanning. Det absolut bästa programmet att använda för portskanning är programmet Nmap, Network Mapper, skriven av en otroligt kompetent nätverkskille som heter Frydor. Nmap är ett program som ser till att skicka olika signaler till olika hostar för att ta reda på om hostarna finns. Och om de då finns, vad är det för typ av hostar? Nmap kommer att ge ett svar på olika IP-adresser där det finns datorer tillgängliga. Man kan då ta nästa verktyg ur sin verktygslåda. Det man önskar göra därefter är att göra en så kallad svaghetsskan. Det finns flera olika program som gör såna här svaghetsskanner. Exempel kan vara Satan, Saint, Nessus, och på senare år har ett program som heter Hydra blivit väldigt populärt. Vill man fortsätta att göra svaghetsattacker finns det ett framework som heter Metasploit. Metasploit Framework är ett färdigt paket som innehåller allt ifrån portskanningsverktyg till rena exploitverktygen. Man kan med hjälp av Metasploit Framework attackera de flesta maskiner på internet. Det de flesta sårbarheter grundar sig i är olika former av overflows. Buffer overflow, heap overflow och integer overflow är olika former av attacker som kan genomföras på grund av att programmerare av tjänster och webbsidor inte tillräckligt noga kontrollerar indata normalt sett. Den tredje typen av intrång man kan råka ut för är så kallade denial of service. En denial of service-attack går ut på det att någon klient bestämmer sig för att skicka snattriga meddelanden till ett offer. Om nu den här klienten som skickar snattriga meddelanden kan skicka meddelanden snabbare än mottagaren kan lyssna, kommer den situationen ganska snart att uppstå att mottagaren får så mycket att göra att den inte hinner att svara på annan trafik just än ifrån den som håller på och snattrar. En denial of service-attack gör man helt enkelt på grund av att man önskar att göra en tjänst otillgänglig ifrån andra. En distributed denial of service-attack går ut på att vi inte har en som ligger och snattrar med offret, utan snarare kanske hundratals eller tusentals infekterade klienter som ligger och snattrar med en server.
Det här avslutar den andra delen av dagens föreläsning.